Karlbergsgården nedanför Gammelgården används idag av omsorgen till daglig verksamhet. Men nu planeras det att flytta fritidsgården hit och göra ett ungdomens hus. Vi har ju fritidsgård i Båtska villan idag och det har ju varit problem i flera år där med, ja, av olika anledningar. Och då har vi försökt att titta på alternativ, för vi tycker det är viktigt att det finns en välfungerande fritidsgård i Köping. Och vi har tittat på flera alternativ, men de har tyvärr inte då fallit väl ut. Och nu så tror vi ändå att vi har hittat en väldigt bra lösning i Karlbergsgården. Ja, varför just här? Det är ett hus som är, det finns många möjligheter invändigt. Det är tillgängligt både utifrån och det finns hiss invändigt, det finns handikapptoa, så att det går att använda på många olika sätt. Och nu så vill vi jobba då tillsammans med ungdomarna, ungdomsfullmäktige och personalen för att se hur vi ska iordningställa det här på bästa tänkbara sätt. Och sen så kommer ju också den verksamhet som finns här idag, kommer ju också att få, delar av den kommer att få nya bra lokaler och andra delar kommer att komplettera andra fina verksamheter vi har i kommunen. Idag publicerade Lärarförbundet sin ranking Bästa skolkommun 2014. 14 kriterier ligger som grund, bland annat resurser, antal utbildade lärare, friska lärare och resultat bland eleverna samt övergång till högre studier. Bäst i rankingen i vår region är Hallstahammar på plats 68. Kungsör har klättrat från plats 190 till 98. Köping har däremot trillat ner från plats 41 till 174 och Arboga har klättrat lite men ligger fortfarande långt ner på listan med plats 219. I Himmeta byggs det sedan 11 år tillbaka en kolmila minst en gång om året. En tillställning som lockar byborna att umgås. Ja, det har blivit lite tradition det här. Vi har kört en mila varje år här nu. Många tycker om det. Det är lite speciellt, utan tvekan. Och historiskt gjorde man här att man hade på järnframställningen i Karmansbos media eller var det nu är någonstans. Och då hade man i processen var man tvungen att ha kol i för att det skulle bli smidbart järn. Så det är ju gamla aner just med kolmilan. Milan tar cirka 3 veckor att bygga. Man börjar med en kung i mitten och så reser man alla de här träden emot kungen. Sen flyttar det ut sig undan för undan. Men, ja, sen lägger man på ris uppe på det. Sen efter man har lagt på riset så lägger man på den här svarta stubben som är på kolmilan idag. Så att den blir väldigt tät och bra så att den inte pyser ut en massa gas. Utan det är meningen att det ska gå upp i den här skorstenen som är här uppe. Sen ska man tända eld på den också? Jajamensan. Allt det där jobbet för att bara brinna ner sen? Till hälften ungefär. Om det går bra. Varför gör man det? Varför eldar man den? Vi ska göra grillkol. Under en vecka ska det sen kolas. Under tiden behöver den vaktas dygnet runt. Och då gäller det att hålla sig väl med skogsfrun. Det är den här beskyddaren eller den här farliga som är lite lurig så att man vet aldrig vad det är med. Det är nog mystiskt med det skogsfrun i alla fall. Fråga gamla kolare, de har till och med hört att de har knackat på dörren. Sen tittar de ut och det är ingen där. Men då har Milan hänt någonting med Milan. Man ska hålla sig väl med henne. Och du vet ju det att namnet är ju kvinnonamn. Så att, vad kan hända annars? Ja du, det är mycket tok. Mycket tok kan det hända. Men det sämsta är ju det att man inte sköter om med Milan och då kan den ju helt enkelt brinna upp. Det kan ju tyvärr bli så. Mm. Kolmilan döps till ett kvinnonamn, kanske för säkerhets skull. Och när allt är som det ska är det en trevlig tillställning och när det är färdigkolat finns skatten inuti. Då plockar man ner, plockar bort all snubben och sen letar vi fram förhoppningsvis det kol som har blivit.
I Köpings kommun är all äldreomsorg kommunal medan en del grannkommuner har privata alternativ. Ordet valfrihet är ett ord som ofta kommer upp i valrörelsen. Men vad betyder det för de olika partierna? Och snart kommer en ny generation äldre med helt andra krav på äldreomsorgen. Vilka förslag har partierna på hur dessa ska bemötas? Det är viktigt att vi ser till individen. Även här tror jag att Köping kan bli varmare. Att vi kan ta större hänsyn till de som vi ska vårda i livets slutskede. Vad gäller det här förslag på hur man kan möta den nya generationens krav på äldreomsorgen? Det är en svår fråga. Och jag tror vi får jobba med det kontinuerligt. Ständiga förbättringar. Vad är det för förbättringar? Där har jag inga svar. Vi har i vårt kommunala handlingsprogram via Vänsterpartiet och att till och med inom hemtjänsten så vill vi ha mer valfrihet. Att vill jag inte ha min disk diskad idag så ska jag kunna sätta mig den där timmen eller de där två timmarna och spela kort med den som kommer hem till mig istället. Det handlar om, det är valfrihet för mig, att kunna välja när man blir äldre vad man vill göra av sin egen tid. Inte vilket bolag det är som kommer och utför sysslorna. Man brukar skämsamt skoja dragspelsmusikens tider förbi på äldreboenden. Och jag tror att här måste vi bli mer lyhörda. Och om jag pratar med våran generation och säger att det är din och min generation då, vi som kanske inte ska in där än. Vi kommer aldrig nöja oss med att duscha en gång i veckan, utan vi vill ha aktiviteter. Och jag tror de som kommer in på äldreboenden inom närmaste tiden, de kommer mer organisera sig också. Liksom att driva frågor själva och sådana saker, om de orkar det förstås. Men jag tror att det kommer vara en helt annan, och det här måste vi politiker vara lyhörda då. Vad vill de ha och hur ska det se ut? Valfrihet för mig betyder makt att få styra sitt eget liv och få välja själv när man vill ha hjälp och av vem och vem som ska komma. Vi tror på att man ska kunna välja mellan olika aktörer som ska kunna komma och hjälpa till. Vi har ju till exempel lagt förslag tidigare på marknära boenden så att man ska få nära till naturen, lättare att komma ut. Vi vill se gå ut och gå garantier där man kan få garanti att man ska komma ut varje dag i friska luften. Den typen av förslag. Det är de äldre individens behov som ska styra. Man ska alltid utgå ifrån den som behöver hjälp och vilken hjälp det är som behövs. Sen måste det finnas tillgång till olika boendeformer. Sen ska vi komma ihåg också att de allra flesta vill ju bo kvar i sitt eget hem. Och då ska man kunna göra det och få den hjälp som man behöver där. Och man ska också kunna välja vem det är som kommer hem. Dels att se till individens behov, men också att hänga med nu i teknikutveckling och när det gäller hjälpmedel och annat. Och att ha en ständig dialog och kommunikation med pensionärernas olika organisationer. Och att lyssna på de äldre och vad man önskar för något. Ja, bättre mat till de äldre. Och det är väldigt viktigt att personal som kommer till de äldre hembesök, att det är samma personal hela tiden. Då tror jag de känns tryggare än att det, en pensionär kanske har 10 olika som kommer. Så att det känns inte bra. Maten är viktig för dem. Ja, du ska ju kunna bestämma tillsammans med anhörig när det är dags att flytta från din bostad. Och det har man inte idag på grund av platsbrist då. Så att det finns lite att göra där. Att de äldre ska ha rätt att välja var de vill bo. Hemma med stöd eller på äldreboende. De ska ha rätt att få välja mat och välja vem som ska städa hos dem. Och de ska få välja när de vill komma till ett äldreboende. Kristdemokraterna på Riks har ju föreslagit att när man är 85 så ska man få ha rätt en plats i ett äldreboende, och det driver vi också i Köping. Och den nya generationen, de kommer ju ha större krav på valfrihet framför allt. Och vi tycker att man måste försöka tillmötesgå de krav som man får, eller försöka arbeta för det i alla fall. Till exempel trådlös bredband på äldreboendena. Det vill säkert de som växer upp ha i framtiden. Valfrihet för mig, det är ju att kunna välja själv egentligen när jag blir så gammal så att jag inte kan ta hand om mig själv egentligen. Och i Köping så har vi ju inte den möjligheten, utan här är det ju faktiskt majoriteten som har bestämt att det är kommunen som ska ta hand om mig och ingen annan. Det tycker inte vi är särskilt bra naturligtvis. Och vi har ju lagt förslag tidigare om att införa den här lagen om valfrihet i vården, då, så kallade LOV, men det har vi ju fått nej till då.
man kan väl i alla fall anta kanske att man kommer att ha ganska höga krav, och man kanske också skulle vilja bestämma själv hur man vill ha det. Och det tror jag kommer att vara det styrande kravet om 50-60 år, att det är individen själv som vill bestämma hur och var man ska ta hand om sig själv. Centerpartiet tillsammans med de andra allianspartierna, Kristdemokraterna, Moderaterna och Folkpartiet, vi lämnade in en motion här till förra valet om att vi ville ha lagen om valfrihet för äldre. Det är äldre som har rätt till hemtjänst som ska få välja själv om det är den kommunala hemtjänsten som ska komma hem eller om det är en privat aktör. Då måste de gamla få välja själva. Framförallt så tror jag att vi kommer att vara friskare längre och vilja bo kvar hemma längre. Men när det väl känns att nu klarar jag inte av det längre, då vill jag kunna flytta till trygghetsboende som inte är behovsprövat. Jag vill välja själv att nej, nu klarar jag inte av att bo hemma längre. Och då vill jag ju såklart kunna ha bredbandsuppkoppling så jag kan skypa med mina nära och kära som inte bor i stan kanske. Jag vill ha en restaurang med fullständiga rättigheter. Jag vill ha nära till kommunal kollektivtrafik, gratis och utökad kollektivtrafik.